Det ska handla om klimathotet nu i Aktuellt. Många som vill leva mer klimatsmart försöker på olika sätt förändra sin livsstil. Och några som verkligen anstränger sig är de som tillhör en växande grupp som kallas omställningsrörelsen. De vill leva fossilfritt i samklang med naturen och säger nej till stress och konsumtionshets. Och ja, till självhushållning och återanvändning. Frågan är de naiva idealister eller föregångare? Följ med till Dalarna och döm själva. You coming, Tiggy? Det här gjorde jag för skojs skull mest. Och ja, jag har alltid drömt om att åka helt tyst fram. På sommaren kan vi ladda med solens energi och då flyger man fram med solens strålar. Det känns bra. Jag tycker det är väldigt hemskt så som det ser ut. I try to make a low impact. I don't take planes and this kind of stuff. I try not to think about what I see coming because that can sometimes be a bit depressing. But I do think that this type of lifestyle is coming back. Jag tror att de stora bostäder vi har idag, de använder vi mest för att förvara våra grejer som vi egentligen inte behöver. David och hans fru Eliza är drivande i den lilla grupp av omställare som bor här i Stjärnsund nära Hedemora i Dalarna. Ni såg hur ungefärligt det där var. Ni vet att sågar har 90 graders vinkel så att man kan använda den som vinkel så här om man vill. Idag är det kurser på gården, dels i hållbar odling och dels i hur man bygger minihus på hjul på ett resurssnålt sätt. Man ska lära av varandra och sprida kunskapen vidare. Till skillnad från konventionellt byggande så är det här huset nästan helt komposterbart. Så där ska den vara. Jag tror att man klarar sig på mindre. Man tror att man har ett väldigt stort behov av olika saker. Men egentligen så har man kanske bara behov av en plats att sova, en plats att laga mat på. Så kan man vara ute mer. Men jag tänker att det finns mycket resurser att ta tillvara. Jag tänker att man kanske inte behöver ha allting nytt. Kom ihåg vinkeln nu, att den är helt spikrak. Att bygga smått är för omställare en slags revolt mot ökad konsumtion och energislöseri. Det här ska bli David och Elisas nya hem. Det är flyttbart och lite större än det där de bor nu. We have lived here for just over 3 years now. Do you want to see inside? Ja. Yeah. So, do you more here? Wow. So we can sit there and watch TV, eat some popcorn. We don't need that much room. You don't have much belongings, or how do you manage to keep yourself into a small space like this? Organization and not having, not having a bunch of things, especially unnecessary things. But this is all recycled, pretty much. Yeah, for the most part, recycled, secondhand, reclaimed, handmade. But how many people do you think would accept to live like this? Oh, I don't think very many. I don't know that this is how I expected to live. Omställningsrörelsen är en slags ny grön våg skulle man kanske kunna säga, som de senaste 5 åren lockat allt fler med klimatångest. Det handlar om att bygga upp ett sätt att leva som inte sliter ut vare sig människor eller jorden. I centrum står självförsörjning och hållbar odling eller permakultur och att leva resurssnålt och fossilfritt. Lite som man levde förr men ändå modernt. Vi vill ju inte vara bortkopplade från det moderna samhället. Vi vill att det ska utvecklas och bli mer hållbart. Som det är nu så kör vi bara rakt över naturen utan att tänka oss för. Och det ger ju inte så stora följder kanske för naturen som det gör för oss människor. Egentligen så står vi och skjuter oss själva i huvudet hela tiden. Och fast det skottet går så långsamt så vi hinner inte uppfatta det förrän det är för sent. Hey girls!
I've been wanting to change my lifestyle. And it just so happened that I met David at the right time. Hi, ladies. Just to be more self-sufficient, more self-reliable, grow my own food for the most part, be closer to nature, be outside more, not be stuck in front of a computer all day. I mean, it's the most fulfilling thing I've done in my life. Really, it just feels, I feel really proud of what I'm doing. And the food just tastes so much better. Att ställa om handlar mycket om att koppla tillbaka till naturliga processer, till ekosystemet, till naturen. Och det är någonting som tyvärr nästan ingen gör längre. Man är omringad av artificiell miljö, artificiella saker som inte har någon direkt koppling till naturen och naturens resurser. Vi älskar potatis. Hey, babies. Nice to see you. You too. Do you want some eggs? One, two, three. Thanks for your contribution. Hey, though. Just every little thing that we do will help. You know, there's obviously really big problems like how much fuel is consumed, how we get the fuel, power, all those kind of things. So I don't think that this is the only solution. I think that this is just one small step in a big solution. I think more and more people will start doing this. The new generation of kids especially, because it's their future more than ours even. Då säger jag välkommen till två gäster. Pella Larsdotter Thiel som är ordförande i Omställningsnätverket som är en del av den här rörelsen. Och Mattias Svensson som är liberal debattör och skribent. Ja, hur ser du på den här omställningsrörelsen och deras, som vi såg här, sätt att leva? Jag tycker ju alltid det är kul när människor gör saker och experimenterar och testar nya vägar. Det är liksom precis vad ett fritt dynamiskt samhälle går ut på. Sen kanske jag inte själv blir riktigt lockad av just den här vägen, men det är ju också en av poängen att man, så länge man inte måste och så länge det här är ett val, så tycker jag att det är jättebra. Mm. Tycker du att man, alltså, skulle det vara svårt för dig att göra den här typen av uppoffringar? Ja. jag tycker om att leva i en stor stad. Jag har inget emot artificiella produkter. Vi är på tv nu till exempel. Det, såg vi också på tv. Ja, jo, exakt. Och det är liksom, det kan man ju tycka är artificiellt. Det har inte funnits så länge i alla fall, men det är rätt trevligt. Och på samma sätt, det finns också, eftersom det handlar om klimat och omställning och besparingar, det här kan ju vara ett sätt och funkar det för en, absolut. Men andra sätt att leva mer resurssnålt är ju faktiskt att flytta in i städer, bo tätt, utnyttja gemensamma resurser, allt från avlopp till elledningar och sådär. Vill vi leva på ett modernt sätt så är moderna städer ett rätt bra sätt att göra det på. Då måste jag fråga dig, Pella, är det det här som krävs för att leva mer miljömässigt? Alltså att man flyttar ut på landet, att man lever med självhushåll och med mindre saker, mindre prylar? Alltså, för det första så vill jag säga att det är nog ingen uppoffring. Alltså många som gör det här valet, de upplever ju, som Eliza sa, att det är det bästa de har gjort i sitt liv. Men det kan man uppenbarligen se lite olika på. Verkligen, ja. Eller hur? Så att det är ett alternativ som inte passar för alla. Men jag tror definitivt att vi i hela vår kultur behöver koppla våra samhällen mycket mer till naturen. Och ett sätt att göra det är att bo på landet, men vi måste också integrera stad och land på ett helt annat sätt. Hur ska man göra det då? Om man vill leva i stan och man vill ha tillgång till alla prylar och all teknik? Ja, precis. Det handlar ju då om att vårt ekonomiska och politiska system behöver göras om, så att vi inte, som David sa i inslaget, hela tiden kör över naturen. Utan vi måste ha en ekonomi som utgår ifrån att
vi ska må bra och allt levande ska må bra. Och det har vi inte idag. Hur går det ihop med ekonomisk tillväxt då? Ja, det går inte så bra ihop. Vi ser liksom sambandet mellan tillväxt och resurskonsumtion är väldigt starkt. Så att vi måste nog, det handlar om att prioritera. Och jag tror att när forskarna talar om för oss att vi lever i en massutrotning av liv och vi lever i en klimatförändring som är ett hot mot den mänskliga civilisationen, stadslivet bland annat, och mot livet på jorden som vi känner det, då måste vi nog ändra våra prioriteringar. Vi måste dra ner på vår konsumtion helt enkelt. Det här är ju historiskt sagt som ganska många miljöproblem. Och de har ändå fria, demokratiska, marknadsekonomiska länder gått i bräschen för att lösa. Det finns en massa utsläpp från tungmetaller till svavel till freoner som länder med bevarad ekonomisk tillväxt har minskat till tiondelar och hundradelar av idag. Och det är ju den utmaningen vi står inför. Så det går att lösa på andra sätt? Utsläpp. Det är möjligt. Alltså, vi vet inte än, för vi har inte löst det än. Och därför är har du några exempel på att det har fungerat då? Ja, men alltså Sverige och andra västländer har ju minskat de flesta utsläpp. Och då borde det inte vara omöjligt att göra det med koldioxid heller. Vad säger du om det? Förhandlingsvägen, den politiska vägen? Alltså vi har ju inte minskat våra utsläpp, utan vi har förskjutit dem till andra länder. Vi har förskjutit dem till framtiden. Det kom en rapport så sent som för 3 dagar sedan, tror jag, från Naturvårdsverket, som talar om att 65% av våra utsläpp sker i andra länder. 80% av våra utsläpp av farliga kemikalier sker i andra länder. Så att vi har liksom bara, vi ser dem inte, men det betyder ju inte att de inte finns. Det är inte bara ett sätt att skjuta upp det, att låta andra ta över? Eller sköta problemet? Det finns ju dem. Alltså vi har ju ändå ökat välståndet och sen har inte klimatutsläppen minskat. Och det, takten behöver ju höjas. Det tror jag alla är ense om. Men krävs inte enskilda insatser av oss enskilda? Jo, absolut. Det krävs alla möjliga insatser från enskilda, ett experimenterande, men också alltså, om vi vill leva med någon form av materiell välfärd. Och det tror jag om inte annat när du får en sjukdomsdiagnos eller någonting, så är du rätt tacksam för de där snabba fordonen som tar dig till högteknologiska hus där du blir frisk. Det finns väldigt många anledningar till att människor lever sannolikt de bästa liven som människor har levt i materiellt rika, fria länder. Alltså det finns ju anledning att nyansera den bilden, för att vi har också, alltså sambandet mellan ökad tillväxt och välstånd i ett land som Sverige är ganska svagt. Vi har en galopperande sjukskrivningsbild av stressrelaterad psykisk ohälsa till exempel, plus allt som vi utsätter naturen för. Så att jag skulle säga att det är verkligen läge att prioritera om. För det vi gör nu, det är lite liksom kissa i sängen. Det är skönt kanske just nu, men snart kommer vi leva med konsekvenserna. Ja, alltså den stressen blir ju med alla mätningar större när ekonomin sjunker. Därför att vi uppskattar på många sätt de materiella fördelar det ger. Det ger oss längre liv, bättre hälsa, större möjligheter. Och annars så bör man naturligtvis inte konsumera utan liksom söka det här andra livet. Alltså det viktiga är ju att man får göra vad man vill. Där får jag sätta punkt. Tack så mycket båda två för att det. Tack.